Vi tärnar upp laxen lite fint. Vi använder oss av en kallrökt lax här. Vi strimlar den. Sådär. Flyttar över den i en liten bunke. Vi kommer använda oss av schalottenlök. Lägger vi över löken tillsammans med laxen. Sådär. Och så går vi i med en halv pressad citron där i. Gurkan kommer vi att skala en liten bit. Sen kommer vi skiva den tunt först. Försöker att inte få med själva kärnhuset. Det är så mycket vatten. Strimlar vi upp den. Tärnar den lite fint. Där ska vi försöka få samma storlek som på löken. Så vi inte har för stora bitar. Sådär. Så lägger vi ner det tillsammans med laxen och löken i byttan. Sen ska vi ha i våran äggulekräm som vi har gjort. Äggulan har vi bakat i ugn först. Sen mixat upp detta med smör och färskost. Så vi får en slät och fin kräm av det. Vi häller i lite svartpeppar. Och så blandar vi runt. Här försöker vi mosa ut äggulekrämen bara så vi får runt alltihopa. Lägger upp våran tartar. Sådär. Kommer toppa med en råhyvlad blomkål. Sen kommer vi toppa det hela med lite härliga mikroörter ifrån Nordamark.